Jag befinner mig just nu vid Migrationsverkets lokaler vid Sagåsen i Kållered utanför Göteborg, och jag är här med anledning av de som ska utvisas till Afghanistan idag. Det kan bli en ganska stor polisinsats här, har jag fått reda på. Det är ju en nationell insats, och polisen har just nu upprättat ett PL24-område. Det innebär att de bestämmer vilka som ska in och ut här. Under dagen så kommer det komma fler poliser, det kommer upprättas avspärrningar och det finns indikationer på att det kommer bli kanske motdemonstrationer och protester mot de här utvisningarna som ska ske då under dagen. Jag pratar med polisen och säger att de kan inte säga hur många det handlar om eller exakt vilken tid, men jag kommer vara här under dagen och bevaka detta, så följ gärna min sida så ska vi se vad som händer under dagen. Tack så mycket!